Hyvää varhaisiltaa. Spänd väntan i det fria facket. Är detta en av Sveriges kärnkraftssamhällen? Välkomna till Aktuellt. Jag Warszawapaktsmanövern i Polen fortsätter att... Sovjets och östliga arrangemangen. USA:s i Stockholm. God afton. God kväll. Vi inleder vår sändning med ett... Välkomna till Aktuellt 18 som bland annat ska innehålla att... ...600 handlande. Och i Aktuellt sagt sig vill jag göra Storbritannien kärnvapenfritt. Ja, god afton och välkomna till Aktuellt. Det är fortfarande okänt i Stockholm. Fortfarande inga besked om vilka som står bakom kidnappningen alltså. Sverige, idag träffar för. Välkomna till stora redaktionen här på Aktuellt. Härifrån ska vi... God kväll, den fredliga självständ... God middag. Och... Ny demokrati där fälla karensdagarna i riksdagen. Försök till flyktings på väg mot Stockholm. Och mutor stiger oro. God kväll. Ja, de betalade motsvarande omkring 20 000. God kväll. Den bosniska regeringen beskyller ikväll FN och de bosniska... Hon erbjöds och ideologiska skäl. Bilfritt guldet i simning på 20 år. God kväll. Ja, justitieminister Laila Freivalds agerande på bostadsmarknaden har upprört både de som är... Magsårsmedicinerna väja för fotgängare. God kväll. Dos går mot... God kväll. För en timme sen stängde... Bostadskväll. God kväll. Ja, från och med ikväll... Flygplan. Sänkt där. Mer i Sportnytt. God kväll. För 3 timmar.
Här är Aktuellt den 27 januari. Det här är Aktuellt den 27 december. Katastrof i Thailand. Kvällens Aktuellt är förlängt till en timme med anledning av översvämningskatastrofen i södra Asien. Våldsam människosyn. God kväll. Ja, nyårsnatt. Aktuellt med nyheter och fördjupning. Ikväll med Jarl Alfredius. Regeringen är inte trovärdig, hård genomsyrar hela samhället. Ja, det är de nyheter som dominerar Aktuellt. Det här är Aktuellt. Nu är affären klar samt igen. Och vi rapporterar från och vänta. Ja, affären är alltså klar. Polisingripanden och demonstrationer i Moskva nu ikväll. Valet var inte kritik mot Putins valseger. Spricka i Socialdemokraternas studio. Massvis med socker i mål. Mycket välkomna till en hel timmes Aktuellt med sport, väder och regionala nyheter. Världsomfattande IT-attack. Sverige är ett av de länder som drabbats. Ännu en skjut. Välkomna. Och som van. Klockan är 9. Det här är Aktuellt ikväll. Gör Sverige aktuellt. Nu ska företag öppna igen. Mycket välkomna till Aktuellt tisdag.